FDA godkände den 18 juni ansökan om nödgodkännande av Modernas och Pfizers covid-19-vaccin för så små barn som sex månader. För barn från sex månader till fyra år ges Moderna-vaccinet i två doser som tas med två månaders mellanrum. och Pfizer-vaccinet för denna åldersgrupp består av tre doser. De två första doserna tas med tre veckors mellanrum och den sista dosen tas minst åtta veckor efter den andra dosen. FDAs kommissionär Robert Califf sa att man förväntar sig att vaccinerna för yngre barn kommer att skydda mot de allvarligaste konsekvenserna av covid-19, till exempel sjukhusvistelse och dödsfall, precis som vi har sett för äldre åldersgrupper. Studier och officiella uppgifter har visat att små barn påverkas minst av KKP-viruset. Uppgifter från USAs nationella folkhälsomyndighet, CDC, visar att 481 barn i USA i åldrarna 0 till 4 år har dött med viruset. Detta är 0,1 procent av de totala covid-dödsfallen och barn i den åldersgruppen stod för 3 procent av de totala covid-infektionerna i USA. Det var inte alla hälsoexperter som gillade idén om att ge covid covidvaccin till små barn. Dr David Gortler, tidigare senior rådgivare till FDA-kommissionären, ser att de inte behövs eftersom små barn inte har lika stor nytta av vaccinet och dessutom löper större risk att drabbas av potentiellt allvarliga biverkningar orsakade av vaccinet.